Men vad? Thank you.
I mitten eller till backen. Han vill gå runt och skära den på den korta. Och den kommer långt, då missar han den. Bara simpla servar. Och sen... Och sen... Här. Jag hade inte skönt till att han skickade den. Så... Han missar jättemånga enklare. För att få sådana här saker. Nej! Sen håller han så som han vill. Thank you.